Hej och välkommen tillbaka till min kanal. Camilla heter jag. Det har varit lite sen filmning för det har varit lite sjukdom emellan. Men jag tänkte gå igenom mina paletter och visa bara. Och jag tror inte jag kommer slänga någon. Men ni får jättegärna säga till om ni vill se någon eller att jag ska testa någon eller något sånt. Och glöm inte att prenumerera. Så börjar med den här. Då är det en liten palett från Fab Icon Cosmetic Twinkle Stars heter den. Så ser den ut. Väldigt färgglad. Liten palett. Har vi provat någon? Men det var ett tag sedan. Jag länkar paletterna. Om jag hittar dem, såklart. I beskrivningen. Och så nästa. Den är lite så här, ja, när man tar på den. Från U-Star. En stor palett. Och så ser den ut. Väldigt höstiga färger. Tar vi en till från U-Star. Ja, den här hette, eller den förra hette 02. Inspiring Fall. Och den här heter Natural Glam. Och så ser den ut. De är ju väldigt lika, tycker jag. Ska titta. Här är båda. De är ganska lika. Men jag har en Unika palett här. Också färgglad. Med lite glitter och skimmer och hit och dit. Sen har jag en till här från Fab Icon. Och den är inte lika färgglad, men ändå färgglad. Lite mer neutrala också. Så den har jag. Sen har jag en liten palett ifrån, ja, från Naked. Och en fin. Jag skulle ha provat alla paletter igen. Till vardags har jag inte så mycket. Typ så här. En palett från Revolution. Den ser ut så. Ja. Jag har för mig att jag inte gillar den här så mycket. Men jag ska prova den en gång till. Men den här. Det är från Technic. Köpt på dollar för 60 kronor tror jag. Alltså den är skitfin och pigmenterad och allting. Är den. Och så har jag en lite från Essence. Ready for a ride. Den var faktiskt inte så pigmenterad. Lite svårjobbad nästan. Men ändå lite rolig förpackning. Så en liten palett från Revolution. Den är... Så ser den ut. Den är faktiskt bättre. Lättare att jobba med och pigmenterad. En palett från Wet n Wild. Den tyckte jag inte var så pigmenterad. Och sådär. Här för mig. Men det var länge sedan jag provade. Då har jag en från Steve Laurent eller någonting. Så ser den ut. Jag har ju använt den ganska mycket, men det finns bättre. Så här är också en ganska bra från Technic. Och det fick jag faktiskt tips av Margareta Gräs. Som jag följer henne på YouTube. Att de var bra. Har gått lite sönder. Men tycker också att den är bra. Köpt på dollar. Så har jag en liten från Lotte i London. Den är faktiskt fin. Perfekt så här typ. Ja, lite lätt vardags sminkning. Men ändå vill ha lite mer en mascara. En från Elf. Fått in och box. Också använt ganska mycket. Tyckt bra om. Också till vardags. Och jag gillar ju den här typen av färger som den här från Catrice. Jag tror den här kostar typ 50 kronor eller någonting. Så har jag en liten smoky palett från U-Star. Så ser den ut. Den tyckte jag om väldigt mycket. Jag har fina sotningar. Så har jag tre lite mindre paletter från U-Star här. Och de
ja, heter Boho Glam. Och så är det Hippie Chicks, Gypsy Soul och Bad någonting. Så vi kan börja med Bad någonting. Den ser ut så. Första gången jag provade den så tog jag glitter och då nudde jag liksom, ja, I hit the pan direkt. Så det var ju lite dumt. Men det var den. Och sen tar vi Gypsy Soul. Så ser den ut. Och sen är det Hippie Chicks. Så ser den ut. Ja, det kommer fler U-Star. Det här är också U-Star. Make-upper Wild Nature heter den. Så ser den ut. Ja, just det här är ju ansiktspaletter. Är det ju. De ska ligga där. Ja, det här är i alla fall blushpalett. Så ser den ut. Så det är både skimmiga och matta blush. Och så en highlighter. Så ser den ut. Och så var det... Ja, det här är också en ansiktspalett. Bronzer, contour och highlighter. Så ser de ut. Kanske skulle testa allting igen. Nästan. Sen har jag en Eye och Face palett från Essence också. Jag tycker ju Essence är rolig. Eller ett härligt märke. Så ser de ut. Så då är det liksom bronzer, blush, highlighter och så ögonskuggor. Var det? Och så har jag en till lite palett från Essence. Den här tyckte jag jättemycket om. Bra färger, fina färger och pigmenterad. Och lika den här som jag testade nyss, också från Essence. Ni kommer få höra mycket Essence här när det gäller smink. Gillar. Den här tyckte jag också om. Jättefin. Det var mina paletter. Så nu ska jag ställa upp dem i hyllan. Och sen får ni säga till om ni vill se någon. Och jag kanske ska köra en genomgång och se vad jag tycker. För nu var det ett tag sedan. Ja, i alla fall. Jag får tacka att ni tittar. Glöm inte att prenumerera så ses vi i nästa video. Hejdå!